Kalle. Kalle har ett träd som han kallar sitt eget. Han ligger där uppe och drömmer och fantiserar om allt möjligt och om Emma. Emma finns bara i fantasin, men hon är fin, tänker Kalle. Under trädet sitter morfar och läser tidningen. Morfar tycker om att läsa om allt nytt som har hänt. Kalle han gillar att mest ligga stilla i toppen och sakta gungas av vinden. Kalle upp i trädet igen och morfar läser i sin tidning. Stor brand på bageriet, läser han. Bränt bröd för halva priset. Oj, tänker Kalle. Man skulle kanske ta och köpa hem lite bröd nu när det är så billigt. Det är nog inte så gott med bränt bröd. Jag tror att jag ska ta och baka själv istället. Jag vet ungefär hur man gör. Man tar lite jäst och vatten. Och salt och mjöl och margarin. Och så rör man ihop allting i en bunke. Man måste knåda ordentligt om det ska bli bra. Och kanske kavla lite för säkerhets skull. Och knåda igen. Sen får degen stå jäsa under en duk. Och när degen har jäst färdigt knådar man igen. Sen formar man brödet som man vill ha det. Det kan vara runt. Eller lite avlångt. Och så kan det ha mönster. Man kan också göra en fläta av degen. Eller många små bullar. Eller gubbar. Och djur. Eller Emma. Men brödet kan jäsa konstigt i ugnen. Jag gör ett runt bröd utan mönster. Det blir säkert gott.
Ah, det blir kanske inte så bra första gången. Då gör jag en ny deg. Det blir kanske inte bra andra gången heller. Då gör jag en ny deg igen. Sen bjuder jag morfar på te och smörgås. Och Emma är också med. Morfar äter upp halva brödet. Man kan få hicka när man äter nybakat bröd.